Barmhärtig och nådig är Herren, sen till vrede och rik på kärlek. Han går inte ständigt till rätta med oss. Hans vrede varar inte för evigt. Han handlar inte mot oss som vi förtjänat. Han ger oss inte våra synders lön. Ty så hög som himlen välver sig över jorden, så väldig är hans nåd över dem som fruktar honom. Så långt som öster är från väster, så långt från oss förvisar han vår synd. Som en far visar ömhet mot barnen, så visar Herren ömhet mot dem som fruktar honom. Ty han vet hur vi är skapade. Han minns att vi är mull. Jag intervjuade häcklöperskan Sanna Kallur häromdagen. Vi talade om hennes framgångar, men vi talade också om hennes motgångar. Året är 2008 och hon är på topp. Hon har just slagit världsrekord på 60 meter häck inomhus. Då händer det. När hon äntligen ska skörda medaljerna så kommer en stressfraktur och sabbar hennes karriär. Hur kändes det att vara så nära och så faller allt? Hon talade då om att odla tacksamhet. Att trots motgångarna, trots motvinden, odla tacksamhet. Jag gillar det uttrycket. Odla tacksamhet. Jag vet ju att livet inte alltid är sånt. Och att vi ibland faktiskt måste få beklaga oss när livet bara är för jävligt. Men ändå, grundprincipen att odla tacksamhet. Det finns alltid något att vara tacksam för, som Sanna sa. Och det stämmer ju. Kanske kan tacksamhet vara en väg till hopp. Vad är du tacksam över? När jag talade med Sanna så kom jag att tänka på en bok som jag just har läst av psykologiforskaren C.R. Snyder. Snyder, han har ägnat stora delar av sitt liv åt att forska på hopp. Och han konstaterar, hopp är inte, som så många verkar tro, någon sorts varm, diffus känsla av allmän optimism och framtidstro och mysighet. Nej, hopp är inte en känsla, säger Snyder. Tvärtom, människor som kommer tillbaka efter motgångar uppvisar i själva verket ett speciellt sätt att tänka. Inte en känsla, utan att tänka. Och enligt Snyder består det här hoppet av tre delar. För det första, ett mål. Jag har ett realistiskt mål. Jag vet vart jag vill komma. För det andra, ett medel. Jag vet hur jag ska gå tillväga för att uppfylla det här målet. Men jag har också förmågan att vara flexibel och hitta alternativa vägar. Och för det tredje, handlingskraft. Det handlar om att vara uthållig och att stå ut med att bli besviken och försöka igen och igen och igen. För att säga det med Churchills ord. Success is going from failure to failure without loss of enthusiasm. Success is going from failure to failure without loss of enthusiasm. Hur lever vi ut den attityden till våra barn och till vårt samhälle? För här kommer ändå den goda nyheten, enligt Snyder. Hopp är någonting som vi kan lära oss. Hopp är någonting vi kan lära oss. Hopp är någonting vi kan lära oss eftersom vi har en barmhärtig och nådig Gud som inte handlar mot oss som vi förtjänar. Och det, om något, är en god jordmån för att odla tacksamhet. Barmhärtig och nådiga Herren, sen till vrede och rik på kärlek. Han går inte ständigt till rätta med oss. Hans vrede varar inte för evigt. Han handlar inte mot oss som vi förtjänat. Han ger oss inte våra synders lön. Ty så hög som himlen välver sig över jorden, så väldig är hans nåd över dem som fruktar honom. Så långt som öster är från väster, så långt från oss förvisar han vår synd. Som en far visar ömhet mot barnen, så visar Herren ömhet mot dem som fruktar honom. Ty han vet hur vi är skapade. Han minns att vi är mull.